Jag valde att gå ett år på teamträningsskolan för att få en inblick hur det är att jobba i en församling. På teamträningsskolan får jag en möjlighet att växa som människa. Jag har länge haft en längtan att få vara med och utforma gudstjänster. Och det är så nice att jag får utvecklas och växa i det som jag tycker om.